Tja allihopa och välkomna till en ny och härlig video i lite regn faktiskt. Idag så befinner vi oss på ett nytt spot. Så vi tänker att vi ska bocka av lite och se vad man kan hitta på här. Eller vad säger du Hugo? Danne, Hugo. God morgon. God morgon. Här har vi då ett spot med lite pelare. Vi har tegelväggar och lite bänkar till och med. Ja. Väldigt nytt för oss. Det är faktiskt första gången vi är här. Och det, det här är typ de bästa murarna vi har hittills i Kalmar. Resten är ju bara så här. Måste jag hålla med om. Resten är ju bara släta betongklumpar liksom. Det är så här det ska vara. Exakt. Så att låt oss se vad vi kan hitta på. Why you niggas so relaxed? If you wanna get it, go and get it. Play with me, you get a slap. Pass the mic, let me check it. Pass the hash, let me bill it. Pass the soupy, let me skill it. I'm the only brother winning. That's the bait like I'm fishing. Ja, alltså det här regnet, det är inte så mycket att ha alltså. Så vi går in istället. Vi drar in istället. Det blir halt och vi slår ihjäl oss. Ja, men hej mina kära vänner där hemma i soffan. Så här kan det se ut när det ösregnar på en onsdag. Fast för er är det ju lördag. Så nu då kommer vi till den stora frågan. Frågan lyder: vad gör vi nu? Huggen, han laddar telefonen. Freddan, fixar musik. Fixar musik. Och jag funderar på vad vi ska hitta på i parken. Frågan lyder: vad gör vi nu? Ja, ni mina kära vänner. Det är väl bara fortsätta fundera. Jag kom på det. Vi håller på med lite med swinglinjer. Eller jag. Och jag vet att Danne som är där ute någonstans. Där var han. Han kan också det. Så att jag tänker swing gainer press. Allt från att ha en plint typ så här eller så här. Fan, idag ska vi utmana oss. Hugg igen. Ja. Vad har du i tankarna? Jag vet inte. Det är det som grejen. Jag tänker att den här parken. Vad var det vi sa? Typ 2 veckor kvar. Ja, det är 2 veckor kvar innan vi river ner hela skiten och bygger upp en ny fet park. Ja, jag tänker att försöka utnyttja det sista här. Kräma ju det sista i disktrasan liksom. Så att nu, ja. Så det vi behöver först, innan vi kör igång med plinta och skit, tunnmatta. Vi börjar med. Precis där. Dannes första griner. Let's go. Eller swing, det är någon man ska vara specifik. Yes, Danne, hur känner du med? Ja, jag ska köra några gånger till, ska jag. Det ska du. Jag kör några gånger till. Det ska du. Eller vi. Nu tänker jag i alla fall att jag ska försöka landa stilla stående. Då får man ska känna att den siktiga. Och du kommer jävligt långt ut. Bättre. Jaha, nu här som ni ser att Freddan håller på med här. Vi sätter en mjukdelsplint under till. Ska vi se om vi kan försöka landa på den. Hej då. Yes, Dannes första försök till dessa. Den är lite upphöjd nu va? Den är lite upphöjd nu va? Nu är du inte på marknivå längre. Jag får ta på greppet.
Tji! Min tur. Tänk på det, att den där är mjuk åt folk. Där ja. Kom igen. Oh, lite över åt den här. Yes, gott folk. Vi är här för att utvecklas. Och nu tar vi bort tunnmattan och ser vi att det helt plötsligt blir så här. Och med tiden kommer vi ta bort den så blir det så här. Huggen, hur går det för dig? Det går fenomenalt. Motsatsen, nej. Hur har du det här innanför pannloven? Ont. Ont. Slut som artist. Ja, okej. Du, som din tränare, båda är dig att ta tag i det här. Nu. Nu, Hugo. Nu, Hugo. Hugo, stanna! Stanna! Hallå! Stanna då, sa jag. Hallå! Men vad fasen? Hallå! Yes, Danny är först ut. Känner efter lite. Hur känns det? Ja, du. Ja, du. Nej, det är det inte. Nu börjar hjärnspökena titta fram. Hej då! Precis där ska jag landa! Där ja! Snyggt! Monkey boy, monkey boy, monkey boy. Och så slidar du på de veckorna. Yes, gott folk. Jag hittade precis en utmaning här till huggybuggen som jag ska visa. Den är så jävla nice. Han ska bara ta sig till. Det är trick, va? Här kommer han stå. Med båda fötterna där. Ena handen där. Så kommer han köra en ande bara rätt igenom här. Så jävla fett. Oh, nu satt han en fot i. Men det är så jäkla snyggt. Den är som gjord för honom. Kolla bara. Brännan sitter i alltså. Brännan sitter i alltså. Yes, andra försöket. Ser ut så här från andra hållet. Let's go. Cheese! Yes. Som alla vet, eller som vi sa förut i alla fall, det är att vi kommer riva parken snart. Och då vill man ju passa på att göra det här så man inte kommer kunna göra sen. Så här så har jag sett sen jag byggde parken en lång, lång cap. Kanske inte ser så långt ut för er på kameran, men den är lång. Eller hur, den är? Den är väldigt lång. Den är väldigt lång. Så att nu flyger vi. Yes, hörni. Efter mycket swing gainers, löka lines, då känner vi att vi avslutar med styrka.
Och därefter så känner vi att vi ber oss därefter. Så att, ja, vad säger ni grabbar? Ha det gött! Ha det bra! Hej!